Och så delade de ut alla leksakerna till de som kom förbi. Och det tyckte ju barnen var för skickligt. Alltså, och föräldrarna tänkte på hur mycket pengar de sparade. Det tyckte inte Magasin du Nords ledning. Tog typ 4 minuter så kom kravallpolisen instormande liksom med extra långa batonger och bankade ner jultomtarna så här. Då började alla barnen gråta. Men de lärde sig också skillnaden på vänner och fiender. Och ingenting kunde vara viktigare för en teatergrupp i mitten på 70-talet än att upplysa sin publik om vem som har vänner och vem som har fiender. De var inbjudna till den alternativa slagerfestivalen. En chilensk grupp som heter Amerindios, som vi spelade med sen, och hon var också inbjudna. Och så var Peggy Seeger inbjuden. Och Peggy Seeger är tillsammans med sin bror Pete Seeger två av den amerikanska folkmusikens frontfigurer. Och hon hade 1974, året efter Augusto Pinochets militärkupp i Chile, skrivit en sång som heter Song. Choice. Sången om valet. Som en sorts varningssång mot den då i Latinamerika framväxande, eller ska man säga framvällande fascismen. Fanns inte ett land med självaktning söder om Rio Grande som inte hade en USA-stöd militärjunta vid makten. Utom Costa Rica som inte hade någon militär. Och så Kuba som hade haft rätt att försvara sig mot det amerikanska invasionsförsöket i Grisbukten. Och den här sången hörde jag då för första gången på denna alternativa slagerfestival. Björn och jag spelade in den på första skivan. Och som jag har med mig och säljer efter. Och det finns för övrigt också på den andra skivan med Björn med, nåväl. Och vi spelade allting när vi var ute. Och Björn spelade en konsert och jag spelade på en konsert. Så man hoppas att man skulle släppa snurra. Och det blev ju allt bättre i Latinamerika. Tack vare att Björn och jag idogt skämde med sånt som följde den ena militärjunta efter den andra. Så nu är det ju inte längre så att det är i Latinamerika som fascismen växer sig starkare. Tvärtom kan man ju säga att det finns väldigt många hoppfulla tecken när det gäller utvecklingen i Latinamerika. Folkliga rörelser, homosexuella, kvinnor och andra minoriteter, vill jag bara säga. Det gäller inte kvinnorna, men slår sig nu samman i breda folkliga fronter och har tagit makten i Paraguay och Uruguay och startade juntan i Argentina och hade ett tåg makten i Chile, dock inte nu. Men nu går studenterna till brett angrepp mot högerregeringen i Chile. Så det finns mycket att vara glad över när det gäller Latinamerika. Dock inte så mycket att glädjas över när det gäller Europa. Nu är det ju här som olika rasistiska, främlingsfientliga, fascistiska och till och med nazistiska partier och grupperingar växer sig större, starkare och farligare. Berlusconi som lierar sig med Lega Nord, som är ett rent fascistparti. Och med det gamla fascistpartiet direkt avtagare till Mussolini för att klamra sig fast vid makten i Italien. Jobbik-partiet i Ungern som skyller alla problem i Ungern som Ungern kan tänkas om på zigenarna. Sannfinländarna som skyller alla jävla problem som Finland har på den svenska minoriteten. Folk i olika front national etc. I europeiska länder finns de här partierna. Och i alla länderna hittar de syndabockar. Det är araber, det är judar, det är homosexuella, det är kvinnor som vill ha frigörelse etc. Och förr eller senare
så är det ju någon jävel som kommer att ta detta på allvar. Som kommer att känna att tiden är mogen att gå från ord till handling. Och det var det vi såg på Utöja i Norge. Men om man tittar bort, inget hör, inget ser, hur vet man då? För hör man inget finns väl ingenting, och det man inte ser finns säkert inte till. Mass har fortfarande tid. Du kan ta dig när knopparna slår ut, men om du låter det stå kvar till sommaren är förbi, så har du växt dig över huvudet till slut. Och vi då tar rasisterna in. Imorgon så tar de kanske två. Frankrike tog dem med storm. Vem vet när det är dig de ger sig på. Så vakna upp, för att se dig omkring. Bli inte en av dem som bara står där sen och säger att jag visste ingenting. Varje dag föds nya hot mot våra liv. Varje morgon gör sig böda kvar. I det mörker som vi blundar, där röstar de för krig. Hur kan vi slåss ifall vi inte inser faran? Och idag har du arbete och lön. Imorgon så kanske du vågar. Miljonerna som svälter i världen utanför står bara lite längre ner i samma hål. Så åkna upp, börja se dig omkring, fatta mål. Bli inte en av dem som bara står där sen och säger att jag visste ingenting. De flesta går med ström om det går. De flesta vill ju helst ha lugn och ro. Men om fascismen kommer smygande tillbaks, så är det du och jag som måste stå emot. Ja, gräset växer och frodas. Så slipa och vässa din kniv. Om du låter det spridas med vinden över världen, får du plikta för din tvekan med din liv. Så vakna upp, börja se dig omkring, fatta mod. Så du kan säga till dina ungar när de frågar dig att du var en av dem som stod emot. Jag står
därefter övergången mellan den europeiska fascismen och attentatet på Utøya. Jag glömde ju helt bort både Danskt Folkeparti och Fremskrittspartiet i Norge och Sverigedemokraterna i Sverige. Den är till alla dem som vågar tro på morgondom fast natten är så lång. Här är en sång till modet, en liten enkel låt. Kanske verkar meningslöst, men jag sjunger den ändå. Här är en sång till modet, till glädje, hopp och skratt, till de som tror på kärleken fast hatet. Alla som bygger broar, till alla som släpper in, till de som tror att människan kan göra det hon vill. Ja, här är en sång till modet hos dem som vågar se, som inte låter trista sig, men säger som det är. Till alla som slår sig samman, till alla som ställer krav, de som vet hur svårt det är och ändå säger ja. Ja, här är en sång till alla som vägrar att ge upp, till de som kämpar vidare fast livet är så hårt, till alla som vågar längta till något de aldrig sett, som inte låter kluva sig men håller på sin rätt. Ja, här är en sång. Den är från mig till dig, en liten enkel visa med det jag helst vill säga. Så vårda den väl och lär den och nynna den ibland, för då växer den och sprider sig i hela Sveriges land. Dylan och jag har en sak gemensamt i alla fall, och det är att vi bägge beundrar den amerikanske folksångaren Woody Guthrie, vars kändaste sång "This land is your land, this land is my land" har utnämnts till det amerikanska arbetande folkets alternativa nationalsång. Jag föreställer mig att de som nu försöker ockupera
Wall Street och andra nästen på den amerikanska kontinenten och som säger att det är vi som är de 99% sjunger den här sången på svenska hela ditt land, mitt land. Det här är ditt land, det här är mitt land, vår sena till norra Lappland. Från Bohus klippor till Gotlands raka landet, det tillhör dig och mig. Med mörka skogar och höga fulgår, med vita björkar och röda stugor, med fält och åkrar och var och krullgård. Land, det tillhör dig och mig. Med skär och kollar och djupa fjärrar, med ljusa hågar och svarta kärnar, med sina blånen väg i fjärran. Landet, det tillhör dig och mig. Det här är ditt land, det här är mitt land, från Målestenar till norra Lappland, från Bohus klippor till Gotlands raka. Landet, det tillhör dig. Jag åkte norrut längs höga kusten, när skogen brånade, det var hösten, och havet glittrade i morgonluften, i landet som tillhör dig och mig. Jag stod på toppen när kajsen och såg på solen som aldrig sjunker på mig och mossa och fjäll och fossa och på landet som tillhör dig och mig. Det här är ditt land, det här är mitt land, från Ålestenar till norra Lappland, från Bohus klippor till Gotlands raka. Landet tillhör dig och mig. Jag stod där hemma, dimman lättar, jag stod bland rapsfält och klara bäckar, där boken grönskar och stocken häckar, i landet som tillhör dig och mig. Det var på kvällen, jag stod vid stranden under vintergården och kolade. Jag tog min älskan hårt i handen och så landet, det tillhör dig och mig. Det här är ditt land, det här är mitt land, från Ålestenar till norra Lappland, från Bohus klippor till Gotlands raka. Landet, det tillhör dig. Och så kanske vi skulle våga oss på att vara med och sjunga också när vi kom på professionell igen. Det här är ditt land, det här är mitt land, från Ålestenar till norra Lappland, från Bohus klippor till Gotlands raka. Landet, det tillhör dig.
ett svårt land. Det tillhör dig och mig. Den tog en andra plats på albumlistan. Och den här skivan innehåller en låt som heter Ljuset. Och Ljuset ska ni nu få höra av Vättetorn och Jönköpings körsällskap. Och jag tyckte det var ju väldigt vackert att få höra Mikaels berättelse tidigare om hur en låt faktiskt blir till. Och den här låten skrev ju Björn i samband med Olof Palmes bortgång. Men jag är säker på att alla här inne har sin egen tolkning av den här låten som är då väldigt, väldigt vacker såklart. Och det jag fastnade för, det är vi är en sekund i epokernas ström, men vårt liv är en oersättlighet. Oh,
Jan. Här har vi Jan Karleklev, som alltså är den sista att få äran att göra en egen tolkning av en Björn Afzelius låt. Du är ju härifrån. Precis. Men så berättade du att du brukar hänga på massa coola ställen i Chicago och lite överallt. Vad är det du gör? Coola vet jag inte riktigt, men alltså jag spelar musik och kanske inte så mycket som platsar på Folkets Park. Jo, i sig här spelas ju väldigt mycket cool musik på många olika sätt och kanter. Nu känns det som att nu snor jag in mig här, så vi tar nästa fråga. Absolut! Men nu, på dina visitkort så står det ju ljudkonstnär. Mm. Vad betyder det? Det är väl mer, alltså, jag är musiker och har skrivit två år på musik sedan barnspel. Men det har alltid varit ljudet som har varit det viktiga, och då känns det som att musik, jag vill säga musik är ju, men alltså jag håller på med ljud helt enkelt, skapar bilder med ljud. Och det kan vara allt från film till dansföreställningar till konstverk och sånt som vi gör här ikväll. Mm, spännande. Och där att du är så mycket i Sverige, utan du är ju på mycket resande fot, vad är det som du saknar med Huskvarna, världens bästa stad? Alltså, de två sakerna har redan sagt, så jag vet inte riktigt, jag fick lite problem där, för kebabsåsen är ju faktiskt... En gång när jag åt pizza i Thailand så bad jag om pizzasallad, och det hade de aldrig hört talas om, så den kanske också. Ja, fast det är nog kebabsåsen som är det viktiga. Sen är det ju alltså det här med vätten, det är ju en klyscha, men det gör ju en hel del. Mm. Och du kanske får lite perspektiv på varan, så hur tycker du att Björn Afzelius har påverkat svensk musik? Alltså det är ju en del av alla som kommer ut och får genombrott eller får framföras, gör ju ett avtryck, men sen så tror jag mycket att nu när jag satt och lyssnade här, det handlar ju väldigt mycket om ett budskap som säkert sätter spår. Nej, men när var det du hade din första Afzelius-låta? Länge sedan. Okej, men du, vad har du gjort här tills ikväll då? Då har jag ju gjort en tolkning på en låt som heter Johnny Boy. Och det här, så det är inte helt lätt. För det första så fick jag ju liksom, eller fick, men jag ville ju inte ta något som redan skulle framföras under kvällen. Och sen så var det här med min känsla för ljud, eller att jag försöker ju berätta saker med ljud istället för med text. Så jag, alltså jag hittade någonting i den här låten som jag sedan har försökt att omsätta i ljud, givet då tillsammans med dansen. Och där är det lite spännande just att man får ju liksom inte bara räcka på med ljudet när man jobbar med andra konstarter tillsammans, utan måste ju på något sätt stå i kontrast till i det här fallet med dansen då. Mm. Men kommer man känna igen den här låten alltså? Inte så mycket. Men för de som har hört den så tror jag att man kan hitta delar. Mm, vad bra. Och låten var som vi ska föra nu? Det är alltså Johnny Boy heter den. Varmt välkommen upp, Sofie Palander.
Jesus kommer leva kvar jättelänge i våra hjärtan. Och ett sätt att få fortsätta njuta av hans verk är ju givetvis genom nytolkningar. Återigen ett stort tack till Huskvarna 100 år, Jönköpings kommun, Huskvarna Folkets Park och ABF. Men framförallt så skulle jag vilja välkomna upp på scenen alla igen. Vi börjar med Sofie Palander, en varm applåd! Du är det fina.
är det finaste jag vet. Hjärtat är det finaste jag vet.